Ja, vårt syfte är att lösa avancerade materialtekniska problem genom kolnanoteknik, vilket gör att vår teknikplattform är applicerbar inom en mängd olika typer av applikationsområden. Allt ifrån halvledarkomponenter till energiomvandling, bränsleceller, bioelektroder för medicinska tillämpningar. Ja, det som är unikt med oss är i grunden vår teknologi, att vi kan i praktiken genom att växa supertunna kolfiber så kan vi i praktiken mångfaldiga den adresserbara ytan som kan beläggas med olika typer av material. Och det gör att man kan öka prestandan dramatiskt för de här materialen. Just nu så fokuserar vi på halvledarindustrin, supertunna kondensatorer för mobila applikationer. Och energiomvandling, att i praktiken kunna sänka kostnaderna för fossilfri vätgasproduktion genom att effektivisera cellerna i en elektrolysör. Vi är i en fantastisk tillväxtresa. Vår teknologi är som sagt användbar inom så många områden och vi har fått så pass mycket kvittens på att vår teknologi fungerar och kan utvecklas för de fokusområden som vi har valt. Så att ska man investera i det här bolaget så är tidpunkten nu och för att vara med på resan.